Rapportsäsongen fortsätter skörda sina offer och sen har Verisure rapporterat för andra gången sedan börsnoteringen. Varmt välkomna till dagens börslunch. Det är den 12 februari och breda index är svagt ner medan storbolagslistan stärks något. Nibe upp över 8%. Och här i studion så lyfter Case Helene Groth och Kjelltorns Inge Höjdorn humöret. Varmt välkomna. Tack så mycket. Men det blir ju inte så mycket glatt humör om man tittar på index. Det är ju jättestora rörelser, mycket på nedsidan. Vi ser en AI, liksom oro som fortsätter, som Ellen säger, skörda nya offer. Finns det en trygg hamn nu, Helene? Ja, men just nu så är det inte bland mjukvarubolagen, definitivt inte. Men sen beror det alltid på vad man har för riskprofil. Det finns ju många intressanta investeringsmöjligheter i den här marknaden också. Och tittar man på småbolag och stora bolag, det är allmänt känt nu att det är stora bolag som går bra och småbolag som har gått sämre. Och stora bolag börjar ju handlas till ett väldigt högt historiskt snitt också. Så att frågan kan man ju ställa sig, var finns den stora avkastningspotentialen? Var finns den? Jag tittar ju på mina bolag som är techbolagen och de handlar ju nästan historiskt lågt. Vilket låter helt fel om man tittar på grafen, men det är för att vinsterna sticker iväg så. Titta på Alphabets senaste rapport, 17-18% toppline-tillväxt, EPS växer 31% på $400 miljarder i omsättning. Så att de fortsätter gå bra. Ja, här kan vi säga att det finns lite skillnad, för du tittar ju då framförallt på globala bolag och Helene, du tittar på svenska börsen. Precis, men även där kan jag tycka då att när jag tittar på de här mindre bolagen på börsen, i alla fall de som vi investerar i, de växer ju sina vinster. De växer sin försäljning och de växer sina vinster och det är det som driver aktiekurs över tid. Så att i dagsläget så blir ju de bara billigare och billigare. Jag tänker att vi också vill kolla lite på dagens stora rapportrörelser här. Vi har en bild på det. Och ja, men Tieto Evry till exempel rusar idag på nyheten om att de överväger avnotering, annars är ganska stora rörelser. Camurus kommer ner rejält. Någonting som ni tycker sticker ut i dagens rörelse, jag tänker framförallt kanske till dig Helene då, Lime ner på en rapport som inte jag tycker såg katastrofal ut. Vad? Ja, men tillväxten var för svag helt enkelt och den har ju drabbats mycket utav AI-oron, CRM-system. Det har varit AI-drabbat sentimentsmässigt och sen så levererar man en tillväxt som inte ligger där förväntningarna finns helt enkelt. Det var ju det svagare segmentet då, kan man väl säga, så det håller inte då och speciellt inte i den här marknaden. Nu ska bolaget ha en CMD då i början av mars, så att det kan också bli intressant. Det kan komma lite positiva signaler och även lite nyheter kring hur man ska se på bolaget framöver, så det kan nog vara nyttigt. Men den här mjukvaruselloffen som Lime också drabbas av, jag har börjat läsa kommentarer om att nu är det köpläge. Är det här någon typ av botten? Är det nu vi skiljer agnarna från vetet? Inge, hur ser du på den här marknaden? Problemet är att man får skilja på det här fundamentalt och så att säga, momentummässigt. Fundamentalt skulle man ju kunna säga att många av de här bolagen ser väldigt, väldigt billiga ut. Problemet är också att du kommer ju få lite grann ett stopp i marknaden av AI också. För att om man sätter in i rollen som vd, CTO, CIO idag med den här snabba utvecklingen, så vill du gärna inte ta ett beslut lättvindigt idag, för du vill ju inte hamna fel när det händer så mycket. Så det kan ju bli också så att många beslut väntar man lite grann med för att se vart det här är vägen, och det här gör ju då att försäljningssiffrorna kan ju drabbas också fundamentalt på kort sikt. Men jag tror att man ska splitta upp så att säga tanken att de som är mission critical mjukvara, att där är ju risken väldigt, väldigt minimal. Medan då add-on mjukvara eller sånt som inte så att säga påverkar rörelsens så att säga kärna, där kan man nog göra rätt mycket förändringar och det kommer ske mycket förändringar, så att där ska jag nog undvika. Och sen sista tanken vi har är att jag tror man ska satsa på de stora hästarna här, för att de har datan, de kan ta kostnaderna för att utveckla AI och så vidare. De har den bästa pitchen i en försäljningstillfälle idag. Om en CTO tar in 5 leverantörer så kommer de ju gå med det säkraste AI-kortet idag. Och de stora bolagen sitter på mest data. Just det, men lite så. Det har ju varit lite winner takes it all. Så har det varit. Samtidigt så tror jag att det finns många vinnare bland de mindre bolagen också. Men det är också tidigt för marknaden att liksom värdera och också sätta ner foten hur vissa affärsmodeller ska
fungera och hur man ska värdera dem. Jag tror att många småbolag kommer också spela en viktig roll för en framtida utveckling och också att de kan använda AI för att effektivisera sig. Och det är ju som sagt, osäkerhet gillar inte börsen. Mm. Och det är när vi inte kan sätta ner foten som också skapar de här stora rörelserna. Det här är ju jättespännande, för då blir också frågan, liksom, finns det några vinnare i det här läget? Alltså just när man ser den här osäkerheten, vi vet inte vad som kommer drabbas härnäst av AI. Är det då man liksom ska äga research eller Biogaia? Ja, men jag tänker som research då, som rapporterade idag, det har ju också blivit pressat utav AI. Om de gör mjukvara då för strålbehandling, cancerbehandling. Och där har jag väldigt svårt att se att de skulle påverkas negativt utav AI, utan snarare tvärtom, att de gynnas utav det och använder också AI väldigt tydligt i sin affär för att förbättra sin produkt helt enkelt. Och den har ju varit väldigt nedpressad. Nu var de växte i sin omsättning med närmare 30% i kvartalet jämfört med föregående år. Och lönsamheten var god, kassaflödet var bra. Så att det var en liten återhämtning i aktien som vi såg idag. Jag tänker på det temat som du sa, Inger, du sa att det kan vara lite svettigt som vd eller ledningsgrupp just nu. Vi har Verisures vd med oss här. Ja, apropå svettigt. Aktien faller ju tvåsiffrigt efter rapporten som kom in något under konsensus. Verisures vd Austin Lally är med oss nu. Jag kommer byta till engelska. Thank you for being with us here on the show. The numbers are lower than expected and the market is obviously not pleased. What is your take on the quarter? Actually, the numbers are better than the market expected. And if you actually look at our consensus, we're actually ahead of the installations that the market expected in Q4. And actually, the EBIT delivery, again, if you look at the basket of analysts covering us, we're actually a bit ahead of consensus, and we're bang in line, really, with the guidance that we gave for 2025 at the time of the Q3 results. Actually, we're very, very happy with the Q4 performance. I mean, I obviously look at the company, trading first and foremost. We did 5.9% installation growth in the quarter. Our revenue growth for the whole year, right, was 10.3%. If you look at annualized recurring revenue, which is our primary measure of growth, our ARR was actually up 12.7% year on year. Now, about 2 points of that was the Mexican acquisition. If you look at our profit delivery, it was up 15.5% year on year, and the margin's up to like a 25% sort of level. So, I'm obviously disappointed at how the stock has traded this morning. And I guess we'll have to understand, in investor conversations, some of the thinking. But it's actually been a very strong period of delivery in Q4, like in Q3, right, and the years before. But can it have anything to do with the worries about AI? Because I take it that you don't agree that you will be a loser on AI. I'm sure that volatility and concern about AI is probably the big story in the marketplace today, around many companies. Actually, Morgan Stanley published a very interesting research report yesterday where they called out specifically Verisure as a brand, as a company where the market had sort of mispriced. And the reason is because we have a strong belief, I mean, not only that we're not going to be hurt by AI, but that we're actually going to be a big beneficiary. I mean, I made this point strongly on the earnings call today. I mean, AI is already being adopted in Verisure at scale on many use cases, and we think it's actually going to build competitive advantage for us. Now, let me give you one example. The core of what we do, right, in the security service is we detect, and then we verify, and then we have to make intervention, with police and guards, ambulance, fire services, and so on. Well, we've got more than 6 million customers. We've got 85 million devices installed. They're connected to us 24/7. We're therefore getting huge amounts of data. We're getting audio, we're getting image,
We're also getting a lot of other data around usage and physical presence in the home. We can put that data together and we can use that to train the algorithms in our detectors, to be more accurate and to be quicker. Well, to win in AI, it comes down to the quality of your algorithm. But the quality of your algorithm is directly related to the quality of the data that you use to train that algorithm. Well, I've got more data than anyone else, and it's of higher quality. I'm actually 5 times bigger than the number 2 competitor. So, AI is actually already helping us do a much better job on alarm verification, on eliminating false alarms. That's better for the customer. It's also, from an operational perspective, for us, it's a big efficiency. And we've got a lot more use cases. We're using analytics to analyze the sentiment on calls, speech analytics. We're analyzing about 250,000 calls every month, and we can use that to identify whether the customer is really happy or unhappy. And we can do that more accurately than just doing a survey. I mean, detraction, like a customer that's dissatisfied with the service, that is a big predictor for the customer cancelling, right? And so we think AI can actually be used to promote customer loyalty as well. So, net, we think of AI as something that's going to be a big beneficiary for Verisure. Thank you so much, Austin Lally, for being with us here on the show. Ja, här har vi ju ett bolag som har pressats på en AI-oro. Jag vet att ni inte tittar på Verisure specifikt, men här har vi ju en vd som är helt övertygad om att man istället kommer att bli en AI-vinnare. Ja, men det är lite likt som Karnov igår tycker jag då, och lite samma som han pratar om då, Verisure, med liksom kvaliteten på data. För Karnov då, som sitter på en väldigt stor databas som de har byggt upp. Det är ett bolag som har funnits i nästan 200 år och de har data på praxis och olika typer av legala källhänvisningar och verktyg. Och det är där som deras värde sitter, och de har också premierats på börsen tack vare sin stora databas, och även kunna bygga ett AI-verktyg på det här då och kunna höja sina priser ut mot kund. Men där har också skapats en AI-oro senaste tiden, så det finns lite likheter. Vi såg också bara kursgrafen här för Verisure flasha förbi och de handlar sig just nu då under sin teckningskurs där. Och sen ska vi också jag kommer ihåg att lockup snart går ut idag. Mycket som kan hända i Verisure fortsatt. Och det är ju mycket som händer i marknaden. Vi har pratat en del om svenska rapportbolaget. Tänker att vi också ska titta lite internationellt, Ellen. Ja, men precis, så det verkar som att lyxkonsumenten vaknar till liv lite grann här. Luxottica och Hermès stiger båda på sina kvartalsrapporter. Samtidigt verkar en annan typ av konsument ha det lite tuffare med HelloFresh som rasar 8% i Frankfurt efter en vinstvarning. Sen har vi då den brittiska kapitalförvaltaren Schröder som rusar närmare 30% efter att man har fått ett bud från konkurrenten Nuveen, och det kommer då efter att kapitalförvaltare pressades globalt igår på den här fortsatta AI-oron som är vårt tema för dagen. Ja, men det känns som ett tema för hela veckan, hela månaden, hela året. Precis. Ja, och vi kommer att prata lite grann om capex och så här, och där har vi de säkra hamnarna, men vi kommer komma tillbaka till det ganska snart här. Nej, jag tänkte att vi skulle komma in där nu. Ja, okej, ja, jättebra. Ja, men frågan är vad de säkra hamnarna är, och tittar du på capex-siffrorna, jag tror att vi har en graf på det, så det är ju bara att lägga pusslet och se vart kommer det här hamna. Jag var ju här för några veckor sedan och pratade om TSMC, vilket är en säker hamn. Bolaget växer 40% plus. Han har på PE enligt våra siffror under 10 nästa år. Världsledande, kan inte komma en konkurrens på många år för du ska designa in och så vidare. Return Investor Capital är på väg upp. Och så på capex-siffrorna, de spenderar massor med pengar. Det finns inte så många leverantörer. Man kan inte köpa kapacitet hos TSMC. Man kan inte köpa minne. Cisco var på minnen igår. Aktien ner 9,5. Det kommer spridas över många industrier. Ingen får tag i minnen. De stora killarna har förköpt massor med minnen. Så att det här året kommer återspeglas av att hårdvara kommer gå. Och nu är inte bara på kort sikt, för att om man tittar på ASMLs orderbok som var dubbelt så stor som förväntat, det här är grejer som kommer skeppas 2027 för produktion 2028. Så att TSMCs 50 miljarder capex är ju för 28, 29, 30. Så det här är ju en säker hamn på
kort sikt, medellång sikt och lång sikt. För att det här estimaten kommer fortsätta gå upp. Mycket information här, Inge. Var ser du liksom mest köpläge bland de här bolagen som vi pratar om nu? På kort sikt så blir det ju hårdvaran. För att folk då darrar ju lite i manschetten runt Microsoft, Amazon och Google. Så att den här spenderarmängden, kommer de få avkastning på det? Och jag har ju en graf på Googles, vilket jag tycker är jätteintressant. Som, om man tittar på lönsamheten. På måltillväxten? Ja, på Google Cloud. Om man tittar först på vänstra sidan så är tillväxten då är ju 48%, så långt över marknaden har. Vi ligger ju på att det här kommer stiga upp till 60% och vidare under andra halvåret. Så vi är ju långt över marknaden i våra estimat. Och det intressanta här, om man leker med siffrorna lite grann först, om man tittar på operating margin då, som inkluderar avskrivningar då, som man är oroliga för, så dubblas ju marginalen nästan. Men jag tycker det är ännu intressantare om man kollar på deltarna. Om ni ser då försäljningsökningen year over year och så tittar ni på lönsamhetsökningen year over year, så ser ni att de ökar ju försäljningen då runt 6 miljarder per år och vinsten ökar 3 lite till. Så den inkrementala marginalökningen på att man växer med AI är ju inte dålig. Tvärtom. Marknaden då tror ju att man ska börja få ner marginalerna, ska pressas av det här AI. Den här grafen visar ju precis tvärtom. Men de här hårdvarubolagen, de mer hårdvaruorienterade bolagen där du ser köpläge, vilka då? Om du backar lite. Jag tror att du inte egentligen behöver tänka till det egentligen. Alla kommer att vara vinnare. Om du inte har en risk på minnessidan då, vilket några av dem har, Cisco till exempel. Sen kommer alla drabbas av minnessidan lite längre fram under resans gång här. Men det kommer ju också vara ett relativt spel. De stora spelarna har en större inköp, kan förhandla ner priserna och långa kontrakt. De kommer inte behöva gå in på spotmarknaden, det vill säga börsen, och köpa de här minnena. Så att igen kommer det vara en otrolig skillnad på vad du betalar. Där mindre spelare kommer att betala betydligt mer, 50-60% mer för minnena än de större spelarna som skriver de här långa kontrakten. Så att det här kommer bli en tuff resa de närmaste åren för de lite mindre bolagen, trots att de kommer att ha en bra efterfrågan för att alla är ju slutsålda. Det finns ingen kapacitet. Men sen så, om man tittar då på de mindre bolagen som till exempel ett Munters som vi har i portföljen, de är ju också vinnare utav uppbyggnad utav AI-struktur med liksom kylning utav datacenter. Och de har ju fått rekordorder, alltså miljardordrar på väldigt kort tid. Och det har ju visat sig i aktiekursen också. Så att det finns ju många, både bland mindre bolag som också är med och bygga upp infrastrukturen kring AI. Mm. Och det är där man har sett också där det håller emot och där många vinnare troligtvis kommer vara. Mm. Det vi gillar bara så att säga, i de här hårdvarubolagen, alltså, det är ju hävstången som inte finns i de andra, alltså ett Munters, så där ska ju bygga stora produktionsanläggningar och allting sånt. Nvidia har en gross margin egentligen om du plockar bort minnena, för de sätter ju minnena i priset, så att den ligger på 92-93%. Så varje försäljningskrona ger 93% på återraden. Och som ni såg på Google. Så att, och vi försöker också hitta de bolag med väldigt, väldigt bra hävstång på den här volymen. Många bolag som gör mer verkstadsorienterad AI, så ska du bygga fabriken och köpa in materialet och sånt. Det är rätt stora processer. Sen kommer det gå bra på lång sikt, men du får inte den här hävstången. Nej, men samtidigt så tänker jag att det också finns de som kan bli liksom relativa vinnare just för att det är de som ser till att bygga infrastrukturen runt omkring. Precis, den behövs ju för att få allting på plats helt enkelt. Det har ju så här JE, Vernova, ABB som ni såg i rapporten, Siemens som vinstuppgraderar idag. Så att nej, alla dras ju med, så att säga. Och det kan gå hela vägen till amerikansk byggindustri. De här datacentren ska ju byggas, cementen ska gjutas, elektrikerna ska dit. Så att det är många som gynnas av det här. Men hur ska man tänka då? För jag hör vad du säger, hårdvaran, det är där vi har den största hävstången. Samtidigt, liksom, är det i bastun man ska börja sitta nu? Alltså, jag tänker att man kan ju se det här på väldigt många olika sätt just när AI-oron liksom ändå slår så urskiljningslöst. Absolut. Ja, man kan ju först bara bena upp att AI är ju liksom, man vill ju vara exponerad mot den resan också. Så är det ju.
Men som exempelvis då idag så rapporterade ju Harvia och de visade De gör bastu. de gör precis bastuaggregat och är stora på det då. Och de har ju en underliggande organisk tillväxt på 10% i kvartalet och en rörelsemarginal närmare 20%. Och det är i linje med deras finansiella mål. Så det är bolag som, ja, men de växer på. Jag tror definitivt att vi kommer basta i framtiden också. Och där har inte jag har svårt att se AI och RON på bastumarknaden i alla fall. Och de delar ut lite också, så det är en liten utdelning. Hur ofta bastar du? Vi har faktiskt bastu hemma, men tyvärr lite för sällan, för det är väldigt trevligt. Och vi hade ju bastu-hype förra året med Kai, Eurovision och allt annat. Så det kanske fortsätter då i 2026. Jag tänkte också ett annat bolag som rapporterade idag var ju Biogaia, också lite på det här temat. Liksom, man tänker på probiotika och hälsan och bygga upp immunförsvar och liknande. Och de gjorde en omvänd vinstvarning för ett par veckor sedan och har ju växt sin omsättning med organiska tillväxten var ungefär 30% drygt. Så de har ju haft en fantastisk fin resa. Och de har också en hög lönsamhetsnivå som går upp emot 30% och de har gjort en del investeringar för att komma in på direktmarknader som har pressat marginalen lite. Men det är också där de får bäst utväxling och kan fortsätta växa med bra lönsamhet. Men hur ska man se på Biogaia då? För att de steg ju när den omvända vinstvarningen kom. De är ner idag och liksom hittills i år så är den ner än 5%. Vad är flödesdrivet och vad är bolagsspecifikt? Ja, precis. Och det är jättesvårt att veta för det är väldigt mycket som är flödesdrivet idag. Men alltså jag fokuserar på att det är ett bolag som växer sina vinster och har goda förutsättningar att fortsätta växa sin försäljning och vinster över tid. Och jag tycker att ledningen visar på styrka att man också fokuserar på lönsamheten. Så att och det är där som jag lägger mitt fokus. Jag tycker att den värderas på en EV/EBIT ungefär 18 gånger och sånt där. Och, så att man måste också vara långsiktig i de investeringar som görs och det är ett fint bolag i grund och botten. Man ska vara långsiktig. Marknaden generellt då känner jag kanske gör en hel del missar i det här läget. Vilken tycker du är marknadens största miss i det här läget? Var börjar jag? Nej, men jag tänker kanske lite på så här AI och capex, Ja. om vi går tillbaka till den diskussionen. Ja, om man börjar med capex till exempel, så tror jag den här diskussionen vi hade om lönsamheten, att folk då ifrågasätter lönsamheten och varför spenderar de så mycket? Och tar vi bort Meta från ekvationer så vi inte vet deras orderbok då. Om vi bara tittar på de andra tre så spenderar ju de mycket pengar. Men orderboken växer ju otroligt snabbt och den är ju 1 triljon. Så att ni såg ju på Google omsatte $17 miljarder i kvartalet medan en orderbok på $250 miljarder. Microsoft en orderbok på $650 miljarder. Så att det är så enorma siffror. Så att, och har du den hävstången som vi har just pekat på, varför skulle du inte bygga? Alltså det vore ju tjänstefel att inte bygga. Kunden skriker efter det. Det är väldigt stickig pengar för när du har lagt upp det i moln och så Google så byter du nästan aldrig. Så AR, tanken finns där. Så det är en fantastisk business. Så nu tittar vi inte på det, men även Amazons marginal var upp. Microsofts aktie gick ju ner på rapporten, men glöm inte att de guidar upp marginalen för helår i rapporten. Och sen köper de ju massor med kapacitet utanför för att de har inte tid att bygga upp det här ens. Så att Nebius kommer ju med rapport ikväll, den gamla Yandex och så vidare. Så att de köper massor med kapacitet utifrån också. Så att det tror jag är den största missuppfattningen i marknaden för ögonblicket, tror jag. Och Helene, vad säger du? Vad är marknadens största miss? Men jag tror att man drar alla bolag över en och samma kam. Faktiskt. Och att det finns lägen i de bolagen som pressas, både flöden men även en allmän oro helt enkelt. Så kika lite efter bastun och probiotikan kanske då? Ja. Ska jag säga vad vår största miss är? Att vi har för lite programtid. Framför allt en sån här dag när ni är här. 1000 tack! Säger vi. Tack så mycket. Kul att vara här. Kul att ha er här och Ellen, det här var vårt första program. Det var också Verkligen väldigt kul. jätteroligt. Ja. Och med så här eminenta gäster, det är helt fantastiskt. Ja. Tack till ni som tittat. Vi är tillbaka i morgon bitti igen, precis som vanligt. Också börslunch 11:15. Hoppas att ni har en fin torsdag.
här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.